Ja, välkomna till min salong. Det här är ju så spännande att prata om de där frågorna som de flesta tror jag ändå går och begrubblar kring. Och man märker ju på barn som ställer ofta väldigt filosofiska frågor. Jag kan väl tala om nu att salongen också är en podd numera, så att har ni missat någonting så går det bara att gå tillbaka och lyssna. Idag har jag bjudit in Märta Tikkanen. Välkommen hit. Tack ska du ha. Som har flygit hit från Helsingfors. Mm. Väldigt trevligt att du är här. Och Gustav Norén, välkommen tillbaka. Sångare ja, Iman Udjau. Varför gick du upp klockan 5 förresten? Jag var med i en konkurrerande kanal. Jag ska verkligen inte nämna det. Men, gör inte det. Men jag sjöng 5. I morse repade jag. Och så att någon form av berusning sitter både jag och Märta på. Jag tänkte faktiskt att jag skulle börja med skuld och skam som ett ämne idag. Ja. Ja. Då blev det tyst. Ja, då blev det tyst. Ja. Ja, man tänker på all skam man har upplevt. När man har... Vill du börja, Gustav? Ja, jag funderar på det och just skillnaden mellan de två begreppen. För att nu säger du skuld och skam. Och det kan nog vara farligt att blanda ihop dem. Och det kan vara krångligt att veta vad det är. Jag försökte själv bena ut och märkte direkt att helt plötsligt så pratade jag om skam. Mina tankegångar började vid skuld. Och blandar man ihop dem så finns det en fara här. Det är nästan som en sjukdom. För skulden så kom jag på en grej som jag kom på. Det är att när man lämnar barnen för sent på dagis. Eller om man är för sen och hämtar barnen på dagis. Så känner man skuld inför barnet. Och skam inför föräldrarna. Då kunde jag sära på de två känslorna och bena ut lite vad det betyder. Jag kände skuld inför att mitt barn har behövt vänta på mig. Mm. Jag kände en skam inför de andra föräldrarna att jag själv inte dög som förälder. Mm. Ja. Så skammen fanns liksom via kulturen. Kanske jag skäms för att jag väger för mycket eller att jag skäms för att jag röker eller någonting. Men skulden var, den gick liksom inte att röra. Den sitter där vare sig du vill eller inte, oavsett vilken kultur du var. Så kändes det som att skulden, den var nästan som den innersta och den tyngsta. Vad intressant. Jag vet vad jag tycker, men jag måste fråga dig. Ja, jag tycker ju att det är en gradskillnad på något sätt, alldeles tydligt. För att när jag tänker på de här två begreppen så försökte jag liksom konkretisera dem då. När känner jag skam, när känner jag skuld? Jo, och jag minns precis när jag kände skam, och det var när jag som krigsbarn, 9 år, fick komma till Falkenberg och kom fram sent på kvällen, och då blev min pappa som förde dit mig och jag bjudna på en underbar middag. Och det första jag gör är då att jag skälper ut ett glas fullt med mjölk över den här vita rena bordduken. Och jag kände mig fullständigt tillintetgjord, att de kommer inte att vilja ha mig. Om jag liksom är så klumpig och omöjlig att det första jag gör är att jag skälper ut ett glas mjölk över deras vita bordduk. Det var liksom en sån skam, jag som stora syster, jag var ju stor när jag var 9. Det var liksom skam. Mm. Nej, men skuld känner jag till exempel över det att min älskade moster blev änka vid 91 års ålder. Och då kunde hon ju inte bo kvar ensam när hennes man dog. Och att jag då inte sa till henne, kom och bo hos mig. Då hade min yngsta dotter flyttat ut en vecka innan och jag fick äntligen ett eget arbetsrum. Och jag tänkte, ska jag nu ha min älskade moster där? Så jag sa inte henne att men kom hit, bo här med mig. Det sa jag inte. Och så levde hon alltså bara ett drygt år efter det där. Och att jag inte tog dit henne. Jag vet precis hur hon hade älskat det och hur jag hade älskat att ha henne där. Men det var skuld. Ganska tydliga skam och skuld tycker jag. Hur ni höll isär det tycker jag då. Det där är ju, jag tror det också ibland det blir personligt. Men jag känner att skuld kan vara bra att ha, för det markerar rätt eller fel. Mm. Och man kan betala av en skuld. Medan skam är ju mycket mer svårare, för det finns där inne vem man är som person, tänker jag. Mm. Och det är intressant att tänka på motsatserna till de här två orden. Mm. För motsatsen till skuld, är inte det något fult? Att vara liksom, vad kan det vara? Att vara skuld, nej, att det är motsatsen till skam. Skamlös. Är skamlös, precis. Mm. Det är nog fult. Mm. Men motsatsen till skuld var skuldfri. Mm. Fast det beror nog på vem du frågar. Jag vill veta motsatsen till orden. Ja, men jag sitter inte på fasen, men jag kommer ihåg att Jonas Gardell var här en gång och sa jag är skamlös, men jag har skuld och det är bra att ha.
Och jag tänker, jag växte upp i en familj där det var väldigt viktigt som en rättegång när man hade gjort någonting som barn. Vem? Och så skulle man reda upp vem det var den skyldige och skulden. Och sen har jag överfört det, märker jag, till mina egna barn, att jag ska ta reda på hela tiden vem den skyldige är. Medan min man inte alls har det där. Det spelar ingen roll, gjort det gjort. Precis. Men jag måste reda ut det här och sen går man vidare. Och det är ju vansinnigt svårt att reda ut mellan flera syskon, för att någon började med något smått och någon annan svarade, så accelererade det. Och vem är nu skyldig då? Det är väldigt svårt att resonera kring skuld och skam, utan jag tänker direkt på religion. Just också för skam. Men att just med kristendom och Jesus, att han tog människans skulder eller människans allting, synderna då, på sina axlar, liksom, att han tog det från människorna, så att det var en tyngd som människorna bar. Men också det att man kan bli förlåten och att man kan liksom gå ifrån ett bås, byggt bås, lättare. Och att man känner den där lättnaden. Att det finns en tyngd i det. Och den här tyngden gör ju att man kanske rör sig trögare i samhället. Nästan. Att om du är väldigt tyngd av det, så vi pratade om hemma, så pratade vi om just människor som lyckas. Att de verkar sakna vissa empatiska förmågor nästan. Att man kan ta sig fram så lätt i livet. Att just att få väldigt mycket pengar eller bli framgångsrik inom vissa. Att har du mycket skuld kanske, så kanske det gör att du blir trögare. Ligger i vägen. Ja, men alla beslut blir kanske klokare. Och i det långa loppet så kanske samhället funkar bättre. Det är det jag menar. Då kan skulden vara en reglerare. Eller är den bara tung att bära? Så där först och främst så tycker man ju nog att skulden är tung att bära utan vidare. Men det är klart att den påverkar en sätt att handla och bete sig. Och då kan det ju faktiskt ha en positiv betydelse också. Jag hörde en psykiater, amerikan, som sa att Sverige är ett skuldsamhälle med Luther och så vidare, som hade bott i båda. USA är ett skamsamhälle. Man håller hela tiden på att skämta kring sexualitet och, man liksom, och det finns i botten en skam. Hur är det i Finland, om man nu skulle gå med på den beskrivningen? Om det finns en skillnad mellan Sverige och Finland, så tror jag ju nog att vi är prydare på sätt och vis och djärvare på ett annat sätt på något sätt. Då bryter vi med liv och lust mot alla de här skamkänslorna. Men det är så farligt att generalisera faktiskt mellan speciellt folk. Bara en spottloska till vänster. Men är det kulturellt, tror ni, det här med skuld och skam? Det tror jag nog att det i en viss del är, beroende på alltså vilka, vad ska vi säga, regler och vilken etik som finns. Ja, om vi skiljer då på skuld och skam också. För om det finns en tydlig skillnad, så tror jag också att skulden på något sätt kom först. Och religion och kultur vill hantera skulden och hjälpa människor med skulden. Och därefter kommer skammen. För kulturen kanske säger att du ska se ut på ett visst sätt, bete dig på ett visst sätt, hämta barn på dagis efter ett visst sätt. Så att du nästan skäms inför andra då. Eller att det var då kanske kulturen som gjorde att du skämdes över dig och spillde glaset. Jo, naturligtvis. Alltså kulturen, just precis i och med det att stora syster, om man beter sig inte så där, om man har fått en uppfostran. Och då beter man ju sig alltså illa, så att säga, också på sina föräldrars bekostnad på det sättet. De har då inte kunnat lära mig och sånt här. Och då jag som stora syster som tog ansvar för att jag har hjälpt. Och de var så snälla och tog emot exakt, er. Och det var ju det. Förstörde du alltihopa? Precis. Jo. Men det kan vara religionen som hjälper dig då med skuldkänslan om att du inte tog hand om din släkting då. Ja, men jag har alltså inte egentligen den relationen till religionen. Jag har inte en sån här påtaglig religiös inriktning, utan jag tänker liksom inte på det, utan det är inte någon det är inte det riktig... som är skuld och skam för dig, hur? Nej, inte religionen i alla fall, utan det är nog snarare just liksom medmänskligt beteende och hur man... Eller hur det man bär med sig från det man bär tillbaka. Med sig, ja. Men min uppfostran var inte heller speciellt religiös i mitt hem. Så att... Hur har det varit med dina barn? Nej, det var ännu mindre religiöst om möjligt. Men skuld och skam fanns det i... Ja, men nu skämdes det naturligtvis. Ja, det är klart. Visst säger man ju som mamma och sådana dumheter som du som är stora syster, du ska ju... Och sånt här som jag alltid fick höra och hatade. Liksom, du som är stor ska väl inte bete sig sådär mot den som är liten. Ja, nej.
Hörrni, det finns en annan fråga, om vi kopplar loss oss från just skuld och skam, som vi har fått från en tittare som låter så här. Vi ska lyssna på den. Hej, jag heter Fredrik Björklund och undrar varför människor verkar ha ett behov av att bli berusade eller höga, och om det i så fall har någon, för någon nytta med sig. Märta, vad säger du som har levt med en alkoholist? För det kanske inte så många vet, men det har du gjort. Det första jag tänker på är ju nog inte nytta, det måste jag ju säga. Och inte glädje heller. För det var ju nog ganska besvärligt, framförallt för familjen. Men jag kan ju förstå alltså mekanismen bakom det här. Att det är ju naturligtvis ett behov av att komma ifrån sig själv och att få liksom släppa fram sånt som man egentligen kanske nu inte alla gånger riktigt vill visa eller någonting sånt. Vara liksom överskrida sina egna gränser eller någonting sånt. Har du såna, känner du en längtan efter det? Det kan jag väl säga, men det är ju det att när man är en skrivande människa så har man ju alla möjligheter. Där släpper man ju också allt samman. Och så kan man ju gallra efteråt och så behöver man ju inte visa det för någon, det där allra värsta. Men det är där alltså, du lever ut det här. Där lever jag ut det. Jo, just alla gånger. Jag tänker, du är stora syster har du sagt, och sådär, det är kontroll och vara ordentlig och så. Att få berusa sig tycker ju många är att liksom göra sig själv ansvarslös. Det är ju precis det. Det är ju just det. Ja, precis. Jag tror att det är en viktig bit i det här hela. Nu kan ingen anklaga mig för jag vet ju inte vad jag gör. Liksom så här. Men det kan man ju göra med ord utan att man behöver berusa sig med något berusningsmedel i ett ögonblick. Men vi har ju vissa känslor i människan som aldrig släpper oss. Och de tröttnar man ju på ibland. Så man blir ju oskuld till exempel. En sån känsla som gnager från du föds tills du dör, så finns det de här innersta känslorna. Vi har försökt att besvara frågor nu som har varit så här. Och just att bara släppa dem. Du menar rätt och fel. Och ja, så att släppa dem bara. Ta två djupa andetag liksom och bara få. Många använder det ju, vare sig de förstår det eller inte, så använder de det som medicinering. Som vad sa du? Som medicinering. Medicinering, ja. Alltså medicinera att de bort vad då? Plikt. Ja. Ansvar. De flesta som blir alkoholister eller som blir väldigt beroende av någonting, de beskriver ju alltid mötet med berusningen, mötet med drogen som himmelsk. Himmelsk, som att någon demon bara släpper dem. Liksom. Och att de helt plötsligt är, det är så här ni mår allihop liksom, runt omkring mig. Som bara vandrat glatt till skolan, satt i en bänk och läst böcker och pratat om film och kärlek och sånt. Det är så här ni har mått. Det får man aldrig glömma, att drogen påverkar alla människor olika beroende på vilken känsla de hade och vad det är de släpper. Men så är det ju åtminstone, tror jag, med konstnärer på olika områden. Det här att man kommer ju åt liksom såna här omedvetna, undermedvetna skikt när liksom alla de där hämningarna släpper. Och det där tror jag är en väldigt viktig bit också i berusning, om man har ett konstnärligt yrke eller en lust att skapa. Det finns ju författare som har beskrivit det, att de skrev mycket bättre när de var berusade. Och inte komma åt alls det där djupare som det låg ett stenhårt lock över. Men det kan man nog diskutera. Åtminstone min man Henrik sa ju att han skrev så fantastiskt när han läste igenom det följande dagsverket. Bort. Ingenting dög. Han var fullständigt till intet. Och jag tycker inte medicinering för en inre demon ska ligga på människan och experimentera. Men nu ska vi se, nu tar vi någon växt där och någon dryck där och så häller vi och så tar vi lite piller. Men nu tror jag att jag mår lite bättre. Så tycker inte jag att det är ett korrekt sätt att låta människor medicinera sig själv. Men nu moraliserar ni, men jag tänker så här, om vi har ett behov av att gå över gränser, kanske finns ett djupt behov av det eftersom det har funnits olika sätt att berusa sig genom tiderna. Så tänker jag på när jag var i Brasilien och fick jag följa med på en Macumba-tillställning där man kom in i en lokal och så var det som en scen nästan med staket runt. Och de som var med där var klädda i vita kläder och vi andra satt som män på ena sidan och kvinnor på andra sidan. Och det var journalister och bibliotekarier, alla möjliga, ganska vanliga människor. Så satt det folk och trummade där och så gick de runt och föll i trans. Och då tänkte jag plötsligt att det fanns en längtan hos mig att vara med. Inom den där ramen där inte så mycket kunde hända så fick man gå över gränsen. Och det är väl det som Pingstkyrkan
bland annat ja, och även spybar. Om du går in på en krog så ser du människor vingla omkring och skrika och bete sig som djur också. Det finns i alla kulturer. Men jag vet inte om jag tyckte de människorna upplevde, jag upplevde inte dem som djur. Nej, men jag tror att de blir liksom frigjorda. Ja, frigjorda. Ja. Ja. I den grönländska kulturen finns ju det där, de här shamanerna till exempel, de överskrider ju de här gränserna och det är ju, det betraktas ju liksom med stor vördnad de här då, som kan göra det. Försätta sig alltså. Men har ni längtat efter det? Har ni längtan efter det? Ja, verkligen. Jag är en stor beundrare av berusningen, verkligen. Men det finns ju den här kemiska berusningen. Jag vill verkligen inte prata om vissa droger eller olika kemikalier och vad, utan just fenomenet eller känslan av berusning som infinner sig, och det kan vara lika väl som när du blir kär eller när du står högst upp på ett berg eller när du lyssnar på en låt eller när du bara ligger i sängen och precis när du ska komma så bara kommer du på en idé eller en uppenbarelse. Mm. Och du bara rusar i kroppen och det är brusningen, det är att bli hög. Mm. Och den känslan, den finns där och den älskar jag. Mm. Och sen så anser jag att det är allas ansvar tillsammans att hjälpa att inte det ska bli skadligt. Mm. Men att säga att det är dåligt eller att berusning är fel, det är helt fel. För att vi har berusningsmedel i Sverige som är fullt lagliga, som man får göra. Samhället säger, ta det här, drick det här. Vad tänker du då på? Alkohol. Alkohol, cigaretter är väl fullt lagligt. Men du betalar ju om berusningen vidare med märkelse så att du kan bli berusad av helt andra musik tillstånd. Musik är också lagligt, precis. Ja. Mm. Mm. Nej, men det som jag tänker på är också det där att när man är riktigt inne i till exempel skrivande eller vilket skapande som helst så lyfts man ju plötsligt upp i det här. Man är ju liksom utanför sig själv på något sätt. Och så bara liksom kommer det. Jag vet till exempel när jag har suttit och skrivit på morgonnätterna när alla mina barn har sovit och sådär. Och liksom när jag sen till slut blir så trött så jag inte kan fortsätta så har jag ofta hoppat i sjön och så har jag satt mig på min trappa ute i morgongryningen och liksom det där, bara när pulsarna bara bränner så här, man blir liksom fullkomligt så här, och det är ju en sån otrolig känsla liksom. Man är liksom utanför sig själv, och sen när man läser vad man har skrivit så förstår man ju inte varifrån de där orden kom, för att man har på något sätt man har uppammat sig själv i någon sån här någonting sån här där man faktiskt inte riktigt vet själv vad man gör. Och då blir det ju ofta, jag menar ett elände blir det ju ibland, men man kan ju liksom nå en del saker som man inte når, så att säga, när det där förtvivlar det förnuft är där och gallra. För det är ju det som är så strängt många gånger och hindrande. Plikt. Känner du det när du står på scenen? Du beskrev ju att du inte riktigt gillar ibland att gå ut där ibland. Innan jag går upp på scenen så är det en enorm rädsla. När jag väl är på scenen så känner jag faktiskt ingenting. Inte den där berusningskänslan? Nej, väldigt sällan. Nej, det är som ett mellanrum, bara ett vakuum mellan före och efter, och däremellan så har jag väldigt, så jag kan liksom inte riktigt förklara. Är det en bra känsla eller? Att just att man använder just ordet känsla hela tiden på musik, att man sjunger med känsla, man spelar med känsla. Jag skulle vilja säga att man spelar med avsmak av känsla. Det är verkligen en autopilot som sätts igång när fingrarna börjar styra och när allting går. Det låter ju nästan negativt. Ja, jag skulle verkligen inte säga att det är positivt. Nej. Verkligen inte. Nej, absolut inte. Men utan de här starka känslorna, de kommer helt som en blixt från klar himmel. För mig så kan de komma som infall. Men jag vill bara att man alltid måste förstå att en drog eller missbruk, det kommer alltid från någonstans. Det kommer alltid från personligheten. Men om man nu står i en kateder, det här kan jag känna igen, till exempel att tala för en stor församling. Och när man plötsligt liksom märker hur ens ord bär, hur man alltså kan påverka en jättestor sal och liksom påverka deras känslor så att man får dem att skratta och man får dem att gråta och man får dem att bli fullständigt andlöst tysta. Det är ju det bästa när man kommer så. Det är alltså en ganska berusande känsla. Är det skrämmande också när man tänker på vad man skulle kunna göra? Det finns alltså ett något slags liksom moment av någonting skrämmande där, men samtidigt är det ju en oerhörd lycka någonstans att få uppleva det här. Att det är mina ord som gör det här. Det låter som du upplever någon form av kontroll. Nej. Nästan.
Att du känner att du har... det kanske låter som det, men liksom jag kan ju inte göra det medvetet alls. Nej. Utan jag bara kan uppleva att mina ord bär, att de når fram. Och det tycker jag är, alltså det är den största glädje man kan få känna som skapande människa, att orden bär, att de når. Om vi talar om berusning i form av alkohol till exempel, hur är ditt förhållande till alkohol efter att ha levt med Henrik Tikkanen, som ju du har beskrivit, som hade verkligen ett problem med det där? Han hade ett problem. Och då hela medan, familjen hade det? Ja, det kan man lugnt säga. Men då medan han levde så drack jag ju nästan överhuvudtaget ingenting. Men det hindrar mig ju inte. Jag tycker till exempel jättemycket om att dricka ett glas kallt vitt vin till exempel på kvällarna när jag har suttit och jobbat väldigt mycket i skärgården, går ut på trappan och sitter och dricker ett glas vitt vin. Det tycker jag liksom, jag tycker verkligen att det, jag har inget skuldtyngt förhållande till det. Men du behöver inte det för att komma in i den där berusningen? Nej, inte alls, utan jag gör det bara för att vad det är skönt och vad det här är svalt och vad det är gott och vad luften doftar gott och här får jag sitta. Och nu har jag gjort någonting idag, det är ju den där glädjen också när man tycker att man har hittat fram någonstans. Hur känner du inför just den form av berusning? För du beskriver också att du hittar det på andra ställen. Nej, det mötet som jag hade med alkohol första gången, det är ett normalt möte, man dricker massa folk och blir full eller känner sig berusad. Jag har hört på många beskrivningar från alkoholister som har beskrivit sitt första möte med alkoholen. Och det var ju liksom inte det jag mötte. Så att det är egentligen ingen... Det är inte det jag dricker. Det är din man drack. Det är inte det jag dricker. Det är inte det du dricker. Nej. Och det är viktigt att veta att man, om du pratar om alkohol, då tar du alkohol och säger att det är alkohol, alkohol ska förbjuda alkohol. Nej. Men det är inte så enkelt. Men det är därför jag menar att det beror på var du kommer ifrån. Var är din personlighet? Var är din utgångspunkt? Ja. Och om alkohol är en ljusstrimma som kommer så, och din personlighet kommer så, så träffar ni på olika ställen. Och beroende på vilken personlighet du har och när alkoholen träffar, och vilken typ av alkohol det är. Om det är marijuana eller om det är heroin eller om det är... Många använder sig av kärlek och den typen av känslor som att stilla en demon eller lugna ens personlighet. Men är det här stränga som många av oss känner och bär? För att vi är tre som sitter här, vi är duktiga i våra jobb och vi är målmedvetna, annars hade vi inte nått vi har kommit. Det finns ju en baksida av det också, att man, det finns en kontroll och det finns en sträng, ambition, en slags ambition. Ja, om man säger det lite vackrare. Om man inte säger det så vackert så finns det ju ett pris lite grann också om man betalar kanske. Jo, det gör man ju för att det är klart att man är ju tvungen att avstå från en massa saker för att kunna till exempel sitta och få fram det här som man vill ha. Man hinner inte träffa en massa vänner och man kan inte, en massa saker som man är tvungen helt enkelt. Mm. För tiden är ju begränsad och man har andra plikter och allt möjligt sånt här. Så det får man ju lov att göra då. Men det är ju värt det pris alla gånger, tycker jag, för mig. Ja, och det är ingen... Jag hade önskat att det var liksom att man stod i en affär och höll upp melodin. Så här, ska jag köpa den eller inte? Att det fanns ett val. Är det värt det? Jag får en bil, men det kostar mig 300 000. Är det verkligen värt det? De frågorna ställs aldrig. Utan jag upplever att man kastar sig in i kreativitet och sen... Jag skulle beskriva att man försvinner. Jag försvinner väldigt lätt. Jag försvinner. Ja. Whoop, säger det. Och så sugs jag in i någonting. Och så är jag borta. Och så kommer jag tillbaks. Och då kan jag koka kaffe till exempel. Men då märker jag att jag kokade kaffe precis innan jag satte igång. Och det har stått nu och det har bränt. Precis, det är liksom, att man försvinner helt enkelt. Ja. Och det är väl kanske en resa som är behaglig. På samma sätt som berusning. Eller nödvändig på något sätt. Nödvändig. Man behöver det verkligen. Ja, verkligen. Och nu jag tänkte, Gustav, om jag får avbryta lite. Vi ska ta nästa fråga. Ska vi hinna med den också? Så här låter den. Jag heter Karin. Jag undrar om det finns spöken och övernaturliga saker. Det är min fråga. Det är spännande, för många människor kanske inte ens vågar berätta att de går och funderar på sådana saker. Ja, det kan jag tänka mig. Även om jag känner ibland att samhället ligger lättare att erkänna spöken än Gud. Alltså man kan ibland ha... jag vet inte. Jag tycker att spöken finns. Om vi pratar om historien.
och berättelsen kring spöken. Jag är uppvuxen alltså med en morfar som, som visserligen var död när jag fyllde ett år, men i alla fall berättelserna kring honom, som var oerhört intresserad av andevärlden och ansåg att han hade kontakt med den och med de avlidna och så vidare. Och det fanns olika sådana här historier som min mamma då berättade kring det här, hur avlidna människor hade tagit kontakt och visat sig och så här. Så att, och min mamma, när det var tal om det här, pappa var alltid väldigt avvisande, och min mamma sa alltid detta med Horatius, att det finns så väldigt mycket mellan himmel och jord, Horatius, och man behöver inte döma. Och det var alltid min kloka mammas liksom slutpunkt på den diskussionen, att man behöver inte. Man behöver verkligen inte döma. Menade han att de satt där uppe och dömde andarna, eller? Nej, men liksom nej, inte alls. Utan avgöra om det finns eller icke finns. Alltså, i berättelsen så är just de här tre sista punkterna, eller de här, den här gåtan, det osynliga vi pratar om, det man inte riktigt förstår. Och det är ju också essensen och charmen med berättelsen. Mm. Och det är det som är spökena. Men det är också en berättelse om det okända på samma sätt som Bibeln. Eller som vilken saga som helst som innehåller en fråga eller en känsla av att man vill veta mer. Men jag minns Marianne Arne en gång berättade, hon beskrev ju väldigt mycket såna här andliga berättelser. Och hon blev sågad av svenska kritiker, och hon blev hyllad i andra länder som USA till exempel. Hon var väldigt ledsen för det här, och hon sa att jag har upptäckt att Sverige är ett sånt naturvetenskapligt land, så att, att bara prata om de här sakerna eller skriva om dem som hon gjorde, det väcker väldigt mycket. Och samtidigt så har man ju hela tiden att människor, precis som du säger Gustav, Gud är nästan tabu att tala om att man tror på Gud eller Jesus. Men många säger, jag är andlig. Ja, eller jag tror i alla fall på att det finns någon högre makt. Ja, det gör man ju också väldigt mycket. Omskrivning. Ja, just det, att man tror att det finns någon som håller sin hand över och så ser till att och så vidare. Något som är större än vad någon jag själv är. Någon som är större, exakt. Ja. Men nej, förlåt. Nej, men jag tänkte bara säga att jag tycker att det skulle vara förfärligt på något sätt om man efter döden skulle finnas kvar och vara tvungen att märka och uppleva hur svårt ens barn och barnbarn har det i olika avseenden, utan att man kan ingripa och hjälpa. Mm. Då får man väl bara tänka att ja, men då ska jag fixa det här på något vis, som min morfar alltså trodde då, att man kunde komma in där och så hjälpa till. Så du önskar att när det slutar, det slut? No, jag har i motsatt jag tänkt att det kanske skulle vara bättre då att inte behöva veta, men samtidigt så om jag nu då tänker på min morfar så men nu det är ju bra om jag kunde där som en någon slags liten högre makt lite fixa så att det fixar sig, så att det ordnar sig. Ha lite koll på dem. Ja, jo, liksom hjälpa dem just hjälpa där dem. Det känns som vidriga. Så att, det behövs ju ofta ibland bara lite så här. Jag tycker också samma här att vill jag absolut ha ett svar. Jag har fotat dem, jag har bevis. Det tycker jag är naturvetenskapligt. Att säga så här, det finns spöken. Jag vet att det finns spöken. Ja, det är naturvetenskapligt. Ja. Men det är ju själva essensen, historien från början var ju det här mystiken, var det här spännande, var det inte det? Eller? Jo, var det någonting där? Eller? Det är det som det handlar om. Ja, det är Horatius. Ja, precis. Ja. Och tar du bort det, vad har du då? Mm. Det är ju det tråkigaste historien som händer. Det kommer inte hända. Alla spöken och allting, det kommer bara försvinna om de sitter där. Om de finns, ja, det fanns ett spöke. Jaha, då går vi hem. Men jag tror människor behöver mysterier. Man ser ju på barn att de älskar mystiken och sagorna. Och det finns ju i våra folksagor väldigt mycket. Ja. Men idag verkar det som att det är precis som du säger, Gustav, allt ska bevisas. Mm. Annars finns det inte. Men det där är ju en pendelrörelse också. Mm. Och det finns ju igen, tycker jag, nog om man ser på de här småbarnen nu. De har ju ett behov av alla de här underbara, mystiska, oförklarliga sakerna. Det är ju de allra mest älskade berättelserna och sagorna. Ja. Så jag tror det finns inom oss. Det finns ett behov för det. Ni har ju det gemensamt att ni båda gillar Fröding. Oh ja! Ja, du har gjort din magisteruppsats. Ja, avhandling. Och du har gjort din musikaliska, får man säga. Ja. Hur är Fröding i det här? Han älskade ju sånt. Ja, han älskar ju det. Mm. Och så var han ju så fantastisk. Jag älskar ju honom alltså mest för hans fantastiska rytm och hans rim.
Men naturligtvis också allt det som han säger. Mm. I synnerhet i de sista otroliga Gråbergssångerna som jag tycker så mycket om. Jag tycker också att han är musik. På, och att man, jag kan inte definiera så här, rytm och sen musik. Att det skulle vara två olika väsen. Det har jag aldrig förstått att man säger att folk rappar till exempel. Men ni sjunger ju inte, ni rappar ju. Jo, men det väl, finns väl en rytm i det. Ja. Och det finns väl även en melodi i allt vi säger. Allt vi pratar finns ju en melodi. Man kan till och med prata musikaliskt. Jag vet jättemånga som jag kan sitta och lyssna på. Och jag kan inte säga att det här är inte musik. Folk som pratar fint. Du pratar fint. Jag tänkte säga, Märta, det brukar vi känna med dig. Finlandssvenska är ju sådär. Tycker vi i alla fall som lyssnar. Man använder ofta uttryck och får berömma en dialekt. Det finns melodi i språk. Och rytm är lika med melodi. Så visst, det vi gjorde var ju inte att tonsätta Fröding. Mm. För det var redan tonsatt när han skrev det. Precis. Vi omtolkade hans melodier. Det får bli sista ordet. Vad trevligt att ni var här. Trevlig helg, ni där hemma. Och nästa vecka så ska vi ha ett tema om kärlek. This day to come.